För att sköta om ditt förtält på ett bra sätt är det viktigt att det är helt torrt när det packas ner. Du börjar med att ta ner gardinerna. De läggs ner fint ihopvikta i en torr och ren påse. Använd denna att ta upp tältpinnarna med. Alla pinnar tas upp. Därefter monteras portalen ned. Sänk de främre benen för att få bättre arbetshöjd. Sidorna monteras ned, men låt frontstången sitta kvar i mittbenet då det bär hela tältet åt dig. Montera ner den mittersta takstången. Mittbenet bär fortfarande tältet. Mittbenet packas samman. Fix-on-beslagen tas bort innan tältet dras av vagnen. Lägg tältet med taket neråt. Dra in fronten och sidorna till mitten med så få veck som möjligt. Vik ihop tältet så att det passar i den medföljande tältväskan. Det finns gott om plats i väskan när tältet har packats korrekt. Skulle tältet vara vått ska det torkas snabbast möjligt. Lägg inte ner gardinerna i ett vått tält. Fler råd för underhåll och rengöring hittar du på www.isabella.net.